Här står jag i redigeringen och är allmänt lite deppig för att jag inte är på en bilträff eller i något garage hos en biltok för att filma nya reportage. Så kan man ju inte deppa bara för att det är coronatider, utan vi startar istället med härmed Biltokis godbitar, där vi flera gånger i veckan kommer att bjuda på de bästa och mest spännande och brokiga biltokreportagen från över 15 år. Idag så tänkte jag att vi börjar med att åka till Muscle Car City i Punta Gorda i Florida och titta på världens största Corvette-samling. Och sen så blir det damrally i Rättvik, och så tänkte jag att vi avslutar dagens biltokiga godbitar med att titta på en Lotus. Inte original, utan en low cost. För det går att ha roligt med bilar utan att lägga ner en förmögenhet. Vi börjar i Florida. I think we should go up that front end and we'll walk the years of Corvettes down the line. I own somewhere around 270 cars. I keep over 200 on the floor here all the time. I don't have anything except GM in here. I've collected everything and taken everything in trade over the years, but my loyalty lies to the GM cars. My name's Rick Treewarge. We're in Punta Gorda, Florida. This is Muscle Car City. This has been a lifelong passion. It's gone on since I was about 14 years old and started building. Yeah, this one I've had a lot of years. That's kind of one of my favorite cars. From here on, those one, two, three, four, five of them I bought this year. I started with model cars when I was about 10 years old, and then when I turned 14, I bought my first car. Couldn't drive, but I could sure work on it. My dad was an international truck dealer, so I always had access to a shop and tools and so forth, whatever I wanted to do at night. As long as I cleaned up the shop in the morning, he was welcome to use it. So it was made life easy to rebuild these cars, and I learned a lot from his mechanics and stuff. I sold two before I was able to drive. Late 70s, when I started for sure, I was telling myself I was going to keep at least a car a year or something like that, and that started out at about that number. I just wouldn't sell. I might go through a dozen cars in a year, but at least one of them would stay with me, and that went on, and it, as times got better, that might become three a year, then it became a dozen a year some years, you know. But once I commit one to be in the collection, it pretty much stays with me. A lot of these cars I've had for 30, 40 years. Älskar man Corvetter som Rick, ja, då drömmer man ju om att ha en. Rick drömde om att ha en, men han slutade inte förrän han hade en av varje årsmodell och sen naturligtvis de allra mest sällsynta av varje årsmodell. Ni som vet, ni vet. Här har vi 68 och framåt Stingrays, och här har vi bara 67er. Cabrioleter med så sällsynta motorkombinationer att knappt GM själva vet om att de finns. Men Rick, han vet. This is the first year of a V8 in a Corvette. It's 55. The only way you know it from the outside, it's got a V in Chevrolet that shows up. Once you know it, you can see it. 1960, the 2.4 barrel, 265, 225 horsepower. That was the first real hot rod. It's about time Zora Duntoff was getting involved, and he's bringing some power into these cars, and it, from here on, it just explodes. They get faster and faster. This 283, 270 horse speed. This little car is 58, it's 283, 245 horse. Was nothing but a detuned 270, basically. It was a little less power, a little less money. I'd probably $150 difference, and that day made a big difference. Today, you wouldn't think about it. This is also 283, 270 horsepower. This is 1960. My 61 just headed to the body shop for paint. When it comes time, I don't sell them, we just redo them. Corvettes is what I started restoring, but it was sacrilege to put a different drivetrain in those cars at that time. Now today, it's kind of accepted because it does make the car more usable. And I think the generations change. People my age and older want them stock pretty much, but the younger people, they want the look, but they want a drivetrain that's more usable. And so I love them both. To me, it doesn't matter. I won't take a real nice stock car and build a hot rod out of it, but if you get something that doesn't have the right motor anyways and things like that, might as well go for it. So I see it. This is an absolute custom. This has won awards all over the country.
it's LS, it's C4 rear end. It's all C5 suspension. This has got, it's got backup camera. It's automatic transmission, late model overdrive. You can't do much more to a 63 and what's been done to this car. This is really one of the better resto mods in the country. The rear end's 4 inches wider than a stock car, but it's been done in a way you don't notice the flares. They're there, but you don't notice them. If you've got every one of these in the country together, this one's going to rate in the top couple. It's really, it's done to the nines, and you can't, it's hard to say you don't love the car. I do, but whether I could say it's my favorite, no, I really can't. I drive it very little. That's why we keep it in the display. It's jacked off the ground. If you drive this car, it's got stainless underneath it and everything else, so you'd have to bring it back and Windex the undercarriage afterwards. So this one, honestly, it gets started, but it doesn't get driven very much. Med alla damer så tror jag inte någon nedfärger och lånar. Men du, nu har de fått fast skylten. Idag ska vi åka Classic Car Week Ladies Run. Och vi är jättespända inför det här. Vi har nästan haft hjärtklappning på morgonen och vi har varit uppe jättetidigt och sminkat oss och gjort oss i ordning. Och sen är vi väl lite spända inför de här praktiska momenterna, hur vi fixar med körningen och alltihopa. Det är 17 stationer, men det är några som har praktiska övningar och några som har säkert några, jag vet inte, klurigheter eller något. Så det är helt, jag vet inte nå hur det kommer att bli. Vad som är bra med Classic Lady, ja, det är ju vilken energi tjejerna lägger ut på klädsel. Få tillbehör för att få det se så tidsenligt ut. Det är helt otroligt. Jag är djupt imponerad. Ska vi ha rouge allihopa och rött läppstift? Ja, men vi kör väl det. Och sen det hårbandet och rött nagellack. Mm. Det är så att pappa har en bil från 1954. Och då ska vi vara klädda som... Ja, alltså 50-talskläder och smink och hår och verkligen gå in för det. Åh! Jättefint! Det är jag, min syster, min mamma och min farmor som åker. Det är lite spännande. Ja, just det. Vi kommer stanna vid olika stopp där vi får olika övningar. Sen så sätter de också poäng för hur vi är klädda tillsammans med bilen och vad bilen är i för skick och lite sådana grejer. Ja, då ska vi flytta några år tillbaka. Nämligen till årtalet 1958. Oldsmobile 98, alltså 98. Här har man alltså lagt ner oerhört möda för att få det skick som den är. Det har svetsats och det har sytts utav bara attan. Och ni ser skicket. Skicket på damerna ser ju också ganska trevligt ut, tycker jag. God, matchade man i samma färg. Ser väldigt trevligt ut. Wow. Tack. Ja, tack. Kan behövas. Vad är klockan? Den börjar bli 10. Så... Ja, det är bäst vi sätter oss på plats. De åker, vi åker. Nu sätter vi oss, Pernilla. Vänster. Det var trevligt. Nu tar vi ett litet prov här. Fick parkera utan att nudda repen. Ja. Och då har stopp. Och lappen var här. Var rätt också. 5, 6. Hallå? Nej. Det här ska ni få göra här. Kör hela banan fyllda glas utan att glasen ramlar. Max tid 20 sekunder, 5 på instående glas. Ja, det där tror jag var rekord. Ja, det där är riktigt rekord, vart det. Rekord på den som har kört snabbast hittills. Blev det nå? Ja, full pott, va? Nej, nästan. Nej, nästan ass också. Vi skulle ha gjort så här runt magen på det. Ja, då var det klart. Ingen stämpling här. Jo, men det får ni leta i själva. Det där. Är det?
Hej. Hej. Ska ni fick parkera? Och 30 sekunder på er. Utan att nudda repet. Jag får ju ratta som fan eller? Ja, det får du ratta på. Ingen stress. Ingen stress, 30. Ta det lugnt, Evelina. Lite till. Det var ett godkänt resultat. Jippi! Sista. Äntligen. Sista kontrollen. Härligt. Härligt, härligt. Det här är väl bensin eller något där, va? Eller något... Eller om man har gräsklippan. Ja, det här är ju citrondricka, ja. Ja, det var det. Nej, men det är något sånt i alla fall. Är det? Ja, det här är inte diesel. Nej. Diesel. Ja, vi tar någon bensin. Bensin och fotogen, det vet vi i alla fall. Ja, hur luktar etanol? Ja. Etanol är det. Ja, det tar vi. Det tar vi. Etanol. Etanol. Ja, men det finns olika. Vi fick full pop. Ja. Nu är vi klara. Nu åker vi till mål. Ja. Nej, det vet jag inte. Jag tror det är två alltså. Nu skitar vi det här. Nu måste vi springa in med frågorna. Kommer du med? Ja. Nej, nej, skynda dig! Vi ligger med. Men när kom ni i mål? Ja, det var tidigt där. Det var strax efter två. Ja, ja, men då hann vi bra ändå. Ja, det gick bra ändå. Ja, precis. Ja, då. Bra kämpat, tjejer. Vi får se vem som... Ja, detsamma. Må bäste man vinna. Ja, nu har vi väl klarat den där turen. Då vill jag vänta på någon sorts prisutdelning och höra vem som har det duktigast i den här turen. Och om det är någon som får några priser kanske. Jag vet inte. Ja, precis. Då blev det att Moran som körde en Chevy från 1948, de hade startnummer 35. De får en weekend presentkort från Gudrun. Det gick inte som vi tänkt oss kanske. Jag tänkte att det skulle gå bättre med tävlingarna, eller att vi skulle vinna. Jag tyckte att det var jättekul. Ja, jag tyckte det var kul, inte det. Vi kan inte fodra hur mycket som helst. Man går ju alltid in för att vinna, men det gör ju ingenting att vi inte gjorde det. Nej. Vi har haft en helt jätterolig dag. Jag tycker att vi jättegärna gör om det. Vi får göra det här som en tradition. Det är jätteroligt. Ja. Vi är väl trötta men glada. Fredrik Engsell heter jag. Jag bor i Björklinge som ligger 2 mil norr om Uppsala. Och vi sitter här i mitt garage för jag tänkte berätta lite om min Low Cost 7 som jag har bakom mig. Low Cost är inte ett märke men ett koncept kan man väl säga som härstammar ifrån Lotus Super 7 som byggdes på 60-70-talet. Men så finns det många avarter, det finns många kitcars man kan köpa. Och sen så finns det då vi som bygger själva. Därav namnet Low Cost, för det får inte kosta för mycket. Akta fram hjulet där nu så att du inte får det på dig.
är lite garagelyx. Då tar vi av den här då, om det hjälper mig. Det som startade det hela var väl egentligen den här. Boken som den kallas för i våra kretsar, det är liksom originalet. Och det är ritningen och egentligen hela hur man bygger en sån här bil från botten upp. Och det var här vi startade någonstans. Men tyvärr så är den här lite gammal, så delarna, de bilarna som de hänvisar till här, är svåra att få tag på. Och därför tänkte jag, vad får man hitta på att bygga någonting annat? Så jag började bygga då en annan bakaxeldel efter ritningar jag hittade på nätet. När jag var halvfärdig med det så kom nästa bok ut. Så det ser ut så här. Samma utgivare då, Heinz, som har gjort dem. Men den bygger på en annan bil som är mycket populärare och mycket mer tillgänglig, som heter Ford Sierra, som de flesta känner till. Som har delad bakaxel. Och härifrån kan man ta och bygga hela bakvagnen då istället från den bilen. Vilket jag gjorde då. Så mitt är ett lite sammelsurium av den boken, den här boken och lite eget koncept som jag hittar på nätet. Ja, alltså det är lite speciellt när man kör motorcykelmotor då, som jag har. Det här är en Yamaha R1 från 2005 som normalt sett på motorcykeln är åt det här hållet. Då. Det är en rad 4 på 1000 kubik och 175 hästar. Ja, den här fina vattenflaskan jag har här, det är en sån här motionsflaska med pip som... Jag hade problem med att motorn vid höga varv och kurvtagningar på bana och motorn sitter på fel led på motorcykel, så rör sig ju, man lägger ju motorcykeln ner, vilket gör att oljan alltid hänger med tråget och så centrifugalkraften. Men i det här fallet så får du ju sidkrafter och oljan skjuts åt sidorna istället in i tråget, vilket gör att den hamnar på sidorna och inte där den ska vara. Och då blev den sån här, det är hemmabygge, då blev den sån här. Som var bra mycket billigare att köpa än de som finns på marknaden om man skulle köpa någonting färdigt som den här till exempel. Så att mycket hemmabygge. Det är som petflaskan här, för att slippa oljedimman från filtret. Så hamnar den i petflaskan istället för över hela motorrummet. Så att ja, man improviserar och så tar man lite som man har och så får man det att funka helt enkelt. Low Cost Sweden, en klubb som vi har som försöker träffas en par gånger per år och köra lite bankörning med våra bilar. Och då ser man de andra bilarna som är där. Det är ju både Westfields, andra Low Cost som har byggt själv och sen är det ju då, ja, det är hela bredden på det som finns i Sverige. Det är väl en 50-tal bilar som har varit där och varit med och kört i varje fall. Och alla bilar är unika, men det är det som är charmen med de här bilarna, att man bygger som man själv tycker och tänker man själv vill ha den. Och då blir den ju individuell. Hur man än gör så sätter man sin egen prägel på bilen. Man letar hela tiden efter möjligheter att göra sin bil bättre, vackrare, snabbare, snyggare eller vad man nu vill ha för mål med bilen. Du tänker byta motorn nu, va? Ja, jag ska byta motorn. Men här har du ju ett plenum då som man tänkt att sitta. Eller så får man göra något annat, eller får man ta något annat insug i så fall eller något annat. Alltså den här är ju då ingen kitcar, utan det här är ju faktiskt en fullkonstruerad bil. Jag har byggt den. Det började med att jag köpte hem fyrkantsrör 25x25 profil gånger 2 mm 36 meter som låg i en hög i garaget, och sen så utifrån det och med hjälp av boken så börjar man kapa och konstruera och bygga upp chassit från botten upp. Saker som bromsar och sånt här är givetvis taget från andra bilar då. I början besöker man väldigt mycket bilskrotar och hittar delar som passar och fungerar ihop med andra delar för att få ihop helheten av den. Men det började som 36 meter rör på golvet, och sen så till slut så blev det en körbar bil. Jag började 2006 på sommaren att bygga ihop hela chassit, och sen så utifrån det så byggde jag på av i omgångar fram till midsommar 2010. Så att efter en besiktning och lite pappersarbete så fick jag blankt papper och klart att köra med den. Det är nästintill så bra som att få barn, skulle jag vilja säga. Det är den känslan man får. Man är så lycklig och så glad att det är fantastiskt att få. Man väl får köra sin skapelse på gatan, det är faktiskt otrolig känsla. Oj.
min är ju inte så vacker i det här läget som den är nu, men jag är inte färdig med min bil. Min bil är under ständig utveckling och det sista jag gör är att lägga på ett fint lagerlack, men då tror jag att det är då jag säljer bilen. Min är mera funktion framför utseende. Och jag fokuserar mer på att få den att fungera bra och gå snabbt och liksom fylla de kraven som jag har på bilen. Istället för att någon annan ska tycka den är blänker och är fin. Vilket gör det, ja, då blir det min bil. Säljer den här så skulle det nog bli att jag bygger den likadant till. Ja, fast då förbättrar alla de sakerna som jag nu vet att jag har gjort fel eller skulle göra bättre.